Naturum Jätterön ligger i Varberg vid ett av Nordeuropas fågelrikaste områden, Jätteröns naturreservat. Reservatet utgörs av en våtmark och strandängar. Här har de hårt trängda kustnära fågelarterna funnit en oas. Idag har nästan alla våra kuster exploaterats. Fågelskyddsområden är livsviktiga för häckande fåglar och som rastplats för flyttfåglar där de kan vila och äta upp sig inför den långa flytten. I reservatet finns markerade stigar och gömslen som man får använda för att upptäcka fågellivet utan att störa fåglarna. Man kan inte röra sig fritt i reservatet eftersom här råder tillträdesförbud året runt för att skydda det exceptionellt rika fågellivet. Tack vare de fina gömslorna på Jätterön kan man lära sig mer om fåglarna och studera dem på nära håll utan att störa dem. När du är inne i ett gömsle ser inte fåglarna dina rörelser och glömmer snart att du är där. Knep för smygtittare Från gömslet kan du smygtitta rakt in i fåglarnas vardagsrum. Här är knepen. Var osynlig. Stick inte ut armar från gömslet. Var långsam. Snabba rörelser skrämmer. Var tyst. Fåglar hör bra. Hoppas du får en fin vistelse på Getteröns naturreservat.